ska man liksom sitta så här eller ska man ha lite böjt? Och så var man, vad Lotta säger, vifta på stjärten. Nej. Alltså det tar lång tid att lära sig, baby. Du måste ha tålamod. Vi börjar med plogen, vi tar det lugnt. Plog och ta lift, det är dagens. Ja, ta lift och kunna ploga. Det är inte kul. Vill du åka också? Du kommer åka. Hon vill ju såhär, ut i hoppen och fum. Ja, nej men hon har ingen tålamod. Jag vill åka ner, men inte åka upp. Ner kommer man ju oavsett, tänker jag. Men det är upp. What's up, gang? Hi and welcome to another episode of Nino and Julia. Today we're gonna do something really, really special. Super scared. What are we gonna do, honey? I don't know what you call it. Ski? Skiing? Åka skidor! We're off to a good start. So Julia is gonna go skiing for the first time in her life. How you feel about that? I'm super scared. I think you're gonna learn quick. I actually do. No, you don't. Please. Nu drar vi iväg till skidbacken. Let's go! Det går ju bra! Det är skitjobbigt. Jag vet! Jag är helt svettig. Där ja. Och tryck på. Okay, so first so the first ride is done. How does it feel? This is easy. No, it's not. Well, you're doing great. The scariest part is this part. What do you call it? Lift? Yeah. That's the most scariest part. Well, you're doing great, honey. I want to go down, but I don't want to go up. Okay, let's do another round. Hey! Nu åker vi och tar knapplift nummer ett. Ja, vänta lite över kullen. Ja, ta loss. Ja, kom hit. Hey! Snyggt! Ja! Bra, baby! Snyggt! Bra! Vad grym där, det gick skitfort! Det gick jättefort! Jag klarar det! Bra, baby! Du är asgrym! Det här är officinen. Ja. Vad ser inte brant det. Ja, nej men samma sak. Och så gå tillbaka till lite bredare svängar. Okay. Första gången i alla fall. Bredare svängar första gången. För annars kommer du få för mycket fart första gången. Ja. Bra. Snyggt. Håll plogen. Jag har koll på att det ligger någon här också. Det är ganska tung snö här. Så du får jobba mycket. Plog, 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 plog. Bra, akta på höger. Bra. Det blir lite brantare här så du får bromsa lite mer. Bra! Så, hur går det tycker du? Jag tycker det går bra. Det går skitbra. Gör det? Du har typ klarat 4 nivåer på en dag. Vi börjar med rullbandet till barnbacken. Knapplift både 1 och 2. Och nu är vi den svåraste barnbacken faktiskt. Och du susar fram fort som fan egentligen. Så du som är lärare, du ger mig godkänt? Ja, ja. Klart godkänt. Är jag nästan hög?
Nej, alltså du gör skitbra från dig. Jag gör, så är du alltså för att snäll. Nej, alltså jag jobbar som skidlärare och man lär sig inte så här mycket på en dag oftast. Oj. Det är jättebra, baby. Tack. Jättebra. Det trodde jag inte. Nu kör vi ett åk till. Yay. Keep up in my tracks. Och sväng. Bra, fråga. Fråga. Bra, kom tillbaka. Jag är med dig. Bra, bra svängar. Kom igen. Bromsa lite. Snyggt! Men då åkte fan fort alltså. So, that was it. Unfortunately, it didn't happen that much. You were too good. I'm a pro. Sorry. Will you be skiing again? Of course. It was so much fun. Yeah, we need to do this again. Yay, I did. Thank you guys for watching. You're the best. Woo!